Vi börjar med att ta upp en text här som Expressen har publicerat om att källor inom Liberalerna har gett lite kritik för att du sägs närma dig eller gå mer åt vänsterhållet. Vad säger du om det? Vi fullföljer nu den linje som vi sa före valet. Vi vill ha en alliansregering, men vi säger nej till samarbete med Sverigedemokraterna. Det är det jag har sagt före valet. Utan måste alliansen samarbeta med någon annan part, så måste det samarbetet ske över blockgränsen. Det har vi varit väldigt tydliga med. Så en sammanhållen allians och i samarbete med Miljöpartiet, det är det vi nu vill pröva. Så du känner inte att du har svängt gentemot i början på valrörelsen? Vi var väldigt tydliga i hela valrörelsen. Tror jag, varenda intervju sa jag att jag kommer inte att medverka till att Sverigedemokraterna ska få makt och inflytande i Sverige. Och i en sån här regeringsbildning som vi nu står inför. Och det är den linjen vi nu fullföljer. Det är en högerregering som riksdagen ska rösta om i nästa vecka. Det skulle ju leda till att Sverigedemokraterna får en mycket stark utpressningsroll och de kommer att tillskansa sig väldigt mycket makt och inflytande. De ställde väl redan igår ett ultimatum till den nya högerregeringen trots att den inte ens har tillträtt. Så det här är en regering som ni kommer att rösta nej till? Ja, det kommer vi göra. Men det beror ju inte på att vi är emot Ulf Kristersson. För jag ser gärna att Ulf Kristersson är statsminister i en alliansregering. Men den alliansregeringen måste bygga på samarbete över blockgränsen. Och inte på ett samarbete med Sverigedemokraterna. Enligt källor inom alliansen ska du ha medvetet förhalat processen. Samtalsprocessen allianspartierna emellan. Hur ställer du dig till den anklagelsen? Ja, i den mån det har handlat om samarbete med SD så har jag verkligen varit emot det. Så långt är det korrekt. De som vill samarbeta med SD, de får inte mitt stöd. Så du känner inte att du har på något annat sätt förhalat just samarbetet mellan allianspartierna? Ja, men det är ju det det har handlat om nu efter valet. Ska vi ta makten med hjälp av Sverigedemokraterna samarbeta med dem eller inte? Och det har jag sagt nej till. Och det är klart att de som nu vill gå den vägen, de tycker att jag motarbetar det. Och det är helt korrekt. Och enligt Expressen och Demoskops senaste undersökning här så skulle Sverigedemokraterna ha ökat om det vore val idag till ungefär 21,1% och blivit Sveriges näst största parti. Vad säger du om det? Ja, jag vill ju att SD ska få minskat inflytande i Sverige, inte ökat inflytande. Så att det är klart att just nu så är allting väldigt osäkert och lite rörigt i politiken. Det kommer ju så småningom att klarna och valet är ju om 4 år. Så att det vad mätningarna säger nu är inte så centralt. Men ger vi däremot SD en utpressarroll så att de kan sitta varje vecka och varje månad och utpressa en regering, så kommer ju allting i svensk politik och svensk politisk journalistik kommer att handla om Sverigedemokraterna. Och så fort de ställer krav så måste det godkännas. Eller säger man nej till det, då riskerar man nyval hela tiden. Så jag tror det vore förödande utan att ge SD den rollen. Men varför tror du att SD ändå växer i de här mätningarna? Jimmie Åkesson säger att det beror på en slags sandlådementalitet som finns bland övriga partier. Jag tror det är korrekt att han har rätt på den punkten, så att säga, att under den här tiden som det inte bildas en regering så kan väl de partier som står utanför alla regeringsdiskussioner tjäna på det kortsiktigt. Men det är ju en övergående period, så småningom får vi ju en regering. Så att hur siffrorna ser ut nu säger ju väldigt lite om hur valet om 4 år kommer att sluta. Men hur stor risk då enligt dig är det att Sverigedemokraterna får en sån roll som du fruktar? Ja, om en sån här högerregering träder till i nästa vecka, då kommer SD att få en betydande makt. Antingen på det sättet att det blir förhandlingar mellan en regering och Sverigedemokraterna, då får de ju en jättestor makt över besluten. Eller så väljer högerregeringen att inte förhandla med dem, men då står ju Sverige inför ett nyvalshot hela tiden. Därför att problemet är ju att alliansen får ju inte igenom den goda politik som alliansen egentligen vill genomföra, får vi ju inte igenom i riksdagen, därför vi har 143 mandat. Men de rödgröna partierna har 144. Vi förlorar ju varenda omröstning om inte SD är med, och SD kommer ju inte bara passivt stödja detta. Det är ett luftslott att tro det. De kommer naturligtvis att kräva inflytande. Det är ju bara att titta på hur Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet har agerat de senaste 4 åren. De har ju krävt mängder av saker av Stefan Löfven för att ge regeringen sitt stöd. Och Löfven har ju fått leverera de där kraven hela tiden. Men du sa här innan att du vill ha ett samarbete med Miljöpartiet istället. Men vad säger du om Socialdemokraterna?
Ja, det prövades ju direkt efter valet. Alliansen hade överläggningar med Socialdemokraterna, men Socialdemokraterna sa bestämt nej till det, och därmed så är ju inte det ett alternativ längre. Så att det är Alliansen och Miljöpartiet som jag nu skulle vilja gå vidare med, och Miljöpartiet har ju inte stängt dörren. Tror du att vi går mot ett omval? Jag tror inte det, därför att ett nyval löser inte problemen. Jag skulle väl gissa, som du själv pekar på i de här opinionsmätningarna, att så länge den här regeringsbildningsprocessen pågår så är det snarare så att de partier som inte ingår i regeringsdiskussionerna är de som tjänar på det på kort sikt. Om ett nyval leder till att till exempel Sverigedemokraterna går fram ytterligare, så kommer inte det bli lättare att bilda en regering efteråt. Så att jag tror inte ett nyval är svaret på de problem vi nu har på att bilda regering. Vi måste helt enkelt klara av nu att under närmaste månaden bilda en regering i Sverige. Och kommer det att ske redan nästa vecka? Ja, det beror ju på hur riksdagen röstar. Det är ju inte Liberalernas röster som avgör detta, utan det är Centern och Sverigedemokraterna som sitter på de avgörande rösterna för detta. Men om det inte går igenom i nästa vecka, så har vi ju ändå någon månad till på oss innan riksdagen ska behandla budgeten för nästa år. Och under den perioden menar jag att det är önskvärt att vi klarar av att få fram en regering. Men du säger att det här ligger i Centerpartiets och Sverigedemokraternas händer, men era röster, de spelar ju ändå en roll. Nej, de gör ju inte det, därför att det behövs Centern och SDs röster för att få minst 175 röster. Sen kan ju vi rösta ovanpå det, men 175 röster räcker ju. Däremot om något av de partierna inte röstar på regeringen, så räcker inte våra för att nå upp till 175. Men för era väljare och så? Ja, vi kommer rösta nej. Så det är glasklart. Vi har sagt hela valrörelsen att vi står för det vi sa. Vi kommer inte att ge Sverigedemokraterna inflytande. Det sa jag i varenda intervju i hela valrörelsen. Och jag tycker man ska göra efteråt det man sa före valet. Men däremot så är det inte våra röster som avgör hur denna omröstning slutar. Tack så jättemycket. Tack.